En statsbudget är ju ett av de viktigaste dokumenten som regeringen har. Det är här vi fördelar alla skatteintäkter. Vi bestämmer vad som ska gå till kultur, vad som ska gå till skolan och vad som ska gå till miljön till exempel. Det här är ju ett historiskt dokument. Det är första gången som gröna ministrar i en svensk regering är med och tar fram en statsbudget. Vi har stora miljösatsningar på att skydda värdefull natur och minska utsläppen. Sen är det också bättre fungerande järnväg på att öka drift och underhåll så att tågen faktiskt ska gå i tid och att man ska vara säker på att de faktiskt fungerar. Och sen är det ju såklart stora satsningar på utbildning, få en skola som fungerar och som ger alla barn en schysst framtid. Nu lägger regeringen fram den här budgeten. Nästa steg är att den debatteras och att den också beslutas i riksdagen. Och jag hoppas att alla som ser det här också vill komma in och kommentera och tycka till om den på vår Facebook-sida.